Hallå Powergamer, Viktor Hojvar här med Anders Sandberg. Tjenare Viktor! Hallå hallå! Idag ska vi ta en titt på den här lilla pärlan, Enter the Gungeon. Och vad? Enter the Gungeon, inte Dungeon utan Gungeon. Nej, precis. Precis, precis. Vad vi kan förvänta oss här är egentligen otroligt mycket puns. Puns, alltså referenser till andra verk liksom. I referenser till vapen och ammunition och pang-pang. Men det här är ett roguelite-spel vill jag säga. Det är inte roguelike precis. Det är lite för mycket saker som du kan spara permanent för att vara det. Men jag har märkt att det är väldigt svårt egentligen att just jämföra de olika distinktionerna. Men skitsamma, jag vill jättegärna kalla det ett roguelite. Ja. Slash bullet hell shooter. Det ser riktigt nice ut. Jag tycker om stilen och designen. Mm. Det är fantastiskt kul. Det här är ju från Dodge Roll. Som gjorde Not a Hero som vi gjorde en snabb titt på förra året. Det var ju också väldigt så här pixelaktigt. Så det verkar ju vara någonting som de är väldigt bra på att göra. Ja, men precis. De har liksom, studion har hittat sin nisch. De vet liksom precis vad de ska göra. Mm. Men det här spelet handlar helt enkelt om att du tar rollen som en av fyra äventyrare som ska leta efter en legendarisk pistol som kan skjuta det förflutna eller döda det förflutna. Okej. Så ditt uppdrag är helt enkelt att ta dig ner för den här gungeon, alla fem nivåerna och liksom, ja, ändra ditt förflutna. Fem nivåer, hur stor är varje nivå? Jag tänker, vad har vi gameplay-tid liksom? Jag skulle sätta den genomsnittliga tiden på kanske, ja, ska man säga, 10-20 minuter per nivå. Mm. Beror egentligen på hur noggrann du vill vara och hur mycket tid du har. Storlekarna på rummet kan ju skilja sig också rätt mycket från varje genomsnittliga. Men ja, minst 10 minuter i alla fall. Och för varje ny våning så blir ju svårighetsgraden enormt mycket högre. Mm. Jag har ju hittills inte kunnat komma längre än tredje nivån tror jag. Så det är en stor utmaning helt enkelt. Men man måste förlita sig väldigt, väldigt mycket på en välgenererad bana. Man måste förlita sig på den turen. Är det verkligen något som är positivt? Det är väl, alltså RNG i sig är väl ett fenomen som, det existerar, spelare accepterar det, men det är väl ingenting som man vill ska liksom ha en så stor betydelse egentligen? Egentligen inte, men jag vet inte, jag håller med dig där, men det är någonting med skärmen. Det är inte allt för frustrerande ifall du får en dålig span, så att säga. Oh, där har vi råttan där. Du kan inte lämna några föremål, för att då tar den jäkla råttan. Det är lite brutt. Det är inte superfrustrerande, men jag tycker det är rätt dumt hur mycket det här spelet förlitar sig på just RNG. Mm. Hur mycket skills man än har, hur mycket tid man har spenderat i det här spelet, så känns det som att du kan stöta på ett så pass dåligt genererat rum, så, eller en dåligt genererad kammare, så du helt enkelt bara kan börja om. Mm. Och spara tid på det sättet. Det du gör nu, som jag förstår det, är alltså att du vill utforska alla rum innan du går till bussrummet, så att säga. Yes, för det absolut viktigaste här är egentligen att ha en bra start och ett extra vapen. Så du vill helst inte gå in i ett bossrum med vapnet som du börjar med. Och absolut inte innan du då har utforskat de andra rummen som faktiskt Nej. Finns. Så
Så här har vi köpmannen. Mm-hmm. Klassiskt. Där du kan, ja, där du kan ha lite tur och köpa ett vapen. Men oftast vill man ju inte spendera sina pengar på vapen, utan det är ju mer hälsa och sådana här blanks. Nej, för vapen är väl sånt som man kan hitta liksom ute i fältet mest. Japp. Yep. Du hittar ju dem i kistor. Så det bästa, om du inte har en nyckel till exempel, så är det ju jättebra att köpa det. Det där ser helt okej ut. Ja. Yeah. Big bang. Wow. Då kan vi ju hoppa in i bossrummet, tror jag. För nu såg jag inte några fler rum som vi inte har utforskat här. Nej. Men då så, GLOF. Mm-hmm. Så här hade vi lite tur faktiskt. Det här kan vara en av de absolut lättaste bossarna att möta. Ja, så bossarna slumpas också per nivå? Yes. Jag förstår basically, att den heter Bullet King. Basically allting slumpas förutom just temat. Temat på våningen. Så du, ja, första våningen är ju alltid ett slott slash bibliotek. Mm. Well, det var ju jäkla tur att man fick så mycket armor. Fast du har väl inte tagit så många hits, så du hade ju egentligen klarat dig. Mm, det är sant. Men man vill ju helst inte lämna första rummet med eller utan fullt liv. Vill man ju inte, för det kommer ju bli lite svårare nu. Nice! Bra jobbat! Mm. Nice. Så här har vi Hegemon Credit också. Det är valutan som du kan spendera på en affär utanför den här kammaren. Där är hubben som vi var tidigare. De spenderar man helt enkelt för att öppna fler föremål som då har chans att droppas i kammaren. Mm. Och det brukar vara så att varje boss släpper en Hegemon Credit. Ibland kan man ha lite otur. Jag tror det här spelet kalkylerar också hur pass duktig du är när du tömmer ett rum eller klarar av en boss. Och väljer då att belöna dig eller straffa dig på det sättet. Det känns lite så. För att ibland har man varit... Man har ju tömt ett rum väldigt snabbt och märkt att... Oh, herregud, här droppas en kista med vapen liksom, och jag behövde inte ens en nyckel för att öppna dem. Sen kan det också vara att man är nere på sista livet och tömmer ett rum med stil, och sen helt plötsligt får man ett fullt hjärta som droppas i rummet. Så det är rätt schysst. Det är det mest positiva med RNG. I sådana fall, det låter ju ändå som att det är balanserat och rättvist framförallt. Mm. Åh, de där hatar jag. Alltså. Mm-hmm. Jag förstår. Och den jäveln kan jag inte döda förrän jag dödar den där. Iron Maiden har fått ett nytt koncept. Precis. Well. Det där kunde gått bättre. Ja, yeah, men du lever. Ja. Yeah. Men det var sweet. Det är lite jobbigt också. De olika grejerna blir bara dyrare och dyrare ju djupare du går ner. Mhm. Och vadå? När du dör så är det game over och du börjar från början? Japp. Det är ett sånt spel. Det är ett sånt spel. Tänk dig Binding of Isaac blandat med japanska schmups. Ja. Tycker jag är en jättebra beskrivning. Oh. Här har vi lite tur och får en ammolåda som kan fylla på ett vapen. Det är uppskattat. Men shit, okej. Okay. Då förstår jag att du bara har tagit dig till tredje nivån än så länge. Mm-hmm. Men jag vet inte, det är det som är tjusningen med detta spelet. Det är liksom... Det utmanar dig till en sån
närintill frustrerande grad, men frustrationen håller aldrig längre än kanske 5-10 sekunder. För jag räknade innan och tänkte liksom bara, ja men vad fan, alltså om varje nivå tar ish 20 minuter, det finns 5 stycken, vadå, då har man klarat det här spelet på under 2 timmar. Ja, precis. Om du är top-notch gud, ja, precis, och har en jäkla massa tur, så kan du väl klara det på, ja, på en timme. Du kan, teoretiskt, du kan, jag tror. Men ja, du kan också behöva mer. Men vad, om vi tänker så här då, du är ju som sagt game over från början, men finns det någon typ av progression som fortskrider liksom, alltså förutom att man faktiskt lär sig spelet och blir bättre och bättre, finns det något annat kännetecken på att du faktiskt gör en overall progress liksom? Ja, och det är ju därför jag vill kalla det roguelite, just för att den sparar en hel del. Under tiden du är i kammaren så kan du stöta på rum som håller karaktärer fängslade. Hittar du rätt nyckel, det är inte en vanlig nyckel, utan du ska ha en boss key eller något liknande, eller prison key, då kan du rädda den personen kommer då till hubben. Det är inte en spelbar karaktär, de spelbara karaktärer du har, de är redan öppnade, men det är karaktär som till exempel öppnar den här shoppen där du kan spendera hegemon i valutan. Det kan du inte från början, utan du måste rädda den personen helt enkelt som öppnar den shoppen åt dig. Sen stöter du på en konstig snubbe som kan reparera hissar. Mm. När du lyckas reparera hissen så har du ju chans att faktiskt öppna genvägar. Så kommer du så pass långt så behöver du faktiskt inte köra till exempel första kammaren. Då kan du ta en genväg direkt till andra. Så på så sätt liksom, så kan du liksom, ja, det är progression. Ja, där. Precis. På så sätt så kan du göra saker som förs vidare även i nästa spelomgång. Ja. Yeah. Det hade varit rätt schysst att typ hitta någon genväg till, låt oss säga, tredje eller fjärde kammaren direkt. För att nu, vid det här laget, så känns det nästan som att jag kan första kammaren utan. Jo, för du har kört den så många gånger liksom. Ja. Yeah. Vad det är fan. Det är en jäkla kick när man första gången klarar en av de tidiga bossarna utan att ta skada. Mm. Men vadå? Blir du belönad bara genom att du inte tar skada, eller? Du får en speciell hylsa som inte ser ut som något annat än, jag tror det bara är en achievement. Ej, liksom. Är det klart? Achievements är ju roligt. Men, eller en trofé eller något sånt. Men du får ingen achievement från Steam eller från PlayStation. Nej, Network, du får en in-game achievement liksom. Ja, yeah, precis. Som det var helt enkelt back in the days. Mm. Jag kan säga så här, är du en achievement hunter så kommer du ha jäkla helvete med det här spelet. Då får du sätta väldigt många timmar i. Amokonda. Den här bossen har jag mött ett antal gånger, men nu har jag nu har jag haft en sån jäkla tur med vapnet, så det. Det här vapnet du har nu har alltså en stor fördel för att det är målsökande, eller? Ja, typ. Och ja. Jag vet inte exakt hur det funkar, men det är, den har ju någon kedja som gör upprepade attacker, känns det som. Det går ju bra alltså för dig. Mm-hmm. Men som sagt, jag misstänker att nu sitter väldigt mycket i muskelminnet. Det gör ju det. Det gör ju det. Oh, ah! Tiden saktas ner när du ska swappa mellan vapen. Mm. Vi får inte ha det allt för svårt. Nej, det är ju den här fina balansen mellan utmaning och belöning som så många utvecklare eftersträvar idag. Mm. Ja, det tycker jag de har lyckats med riktigt bra. Mm. Ja, okej, okay, bra. Så vi tar oss in i
Adds one heart container. Ja, vi tar oss in i tredje kammaren nu med rätt bra hälsa. Fyra, menar du? Eller är det... Är det ett halvt? Hur mycket HP ryker liksom när man blir skadad? Det blir 8 HP, så det ryker ett halvt hjärta. Eller jag tror explosionen tar med ojust. Men du hade inte kommit längre än kammare 3, sa du? Så om du skulle lyckas nu, så är det personligt rekord. Yep. Don't jinx it, dude. Jag kan ju säga, jag har inte... jag har inte kommit till kammare 3 med så här bra HP och så här bra vapen. Så... Du har goda förutsättningar. Ja. Jag förstår ju det du sa innan nu, med att du vill ju gärna utforska innan du tar dig till bossrummet. Men om man ponerar på det faktum att du har då... Du har bra HP, du har armor, du har ammo. Kan det vara en taktisk fördel att faktiskt rusha till bossen direkt? Nej, det kan det inte vara. Jag kan ju tänka mig om du speedrunner, helt enkelt. Men det du vill göra i det här spelet är att ha en så pass stor arsenal som bara är möjligt. Kan ju hända att... Nej, men det är ju så svårt att säga, för jag har ju hoppat in i rum som jag ångrar att jag hoppar in i. Men det är ju bara, det är ju 2020 hindsight liksom. Någon taktisk fördel? Nej, du vill ju utforska. Yes. Du vill definitivt. Sen är det ju så, det är så mycket att utforska också. Och det här spelet erbjuder så mycket mer än vad man tror. Du har ju allting från falska eller svaga väggar som döljer ett bonusrum till en massa liksom. Det är inte värt att stressa i det här spelet, känner jag. Det är en snygg detalj, man kan flippa upp ett bord bara sådär. Det är en enormt bra sak att göra faktiskt. Kan ju hända att fienden också gör det och gömmer sig bakom dem. Det är skitgulligt. Gud vad jag hatar. Jag måste ju ändå säga och ge dig cred. Det känns som att vi tittar just nu på en otroligt rutinerad spelare. Jag försöker. Jag vet inte vad det är. Jag brukar inte gilla roguelikes. Den här genren är så otroligt mättad på PC-marknaden. Så... I don't know. Man blir ju så trött på att se det hela tiden. Men... Det här spelet är så jäkla kul. Det är någonting med det. Jag tror det är för att det tilltalar mig. Jag älskar ju klassiska arkadshooters och smutsspel. Så jag tror det är kanske det som lockar mig mest. Sen är det ju också ett riktigt snyggt soundtrack. Ja, jag har lyssnat på de olika tonerna nu ända sedan vi startade igång. Och jag tycker att det är fantastiskt skönt ljud. Det är ju så här klassiskt Devolver-utgivet spel. De har så fantastiska utvecklare. De har så fantastiska utvecklare liksom under sig som verkar naila allting från liksom originalitet till humor, grafisk stil och musik först och främst.
Med andra ord, de vet vilka hästar de ska satsa på helt enkelt. Mm, definitivt. Mm. Nu när jag tänker efter så känns det som att kammarna blir större och större. Dagligt. Det tycker jag. Den här kammaren har ju varit avsevärt större än kammare 2 till exempel. Ja. Både på gott och. Ja, då kan man ju liksom bara försöka föreställa sig hur kammare 4-5 kommer se ut. It's gonna be grand. Oh, kan du tänka dig någon sån här Tower of Death-utmaning där du liksom, vad ska man säga, plöjer igenom fem kammare utan att stanna? Jag känner att det är ett läge som fungerar och att det skulle vara otroligt utmanande och svårt. Mm. Där gjorde jag något kul. Vad? Tror jag sprängde upp dynamit som skadade en del fiender. Ej! Okej, sweet. Vad ska du prioritera? Vad ska man... Så gör jag så att jag springer tillbaka till shoppen och köper extra ammo till det här vapnet också. Ja, för det verkar ju helt klart vara en av favoriterna. Mm, definitivt. Right. Danke. Boop. Ah, du returnerar vapen. Ja, yeah, så den här kloaksnubben vill ha vapen. Jag vet inte vad han gör med dem, men ja, han ger en pengar. Precis, no questions asked. Nej, precis. Det finns en hel del hemliga saker. Det här spelet ger dig en kort tutorial och sen får du ta reda på saker själv. Rätt klassiskt. Men jag tycker verkligen om vad jag ser. Alltså jag tycker om gameplay-designen. Jag älskar att lyssna på musiken. Det känns otroligt flytande och följsamt. Och ja, men det känns som att det har en bra pulstempo liksom. Mm, definitivt. Och du kan ju spela med handkontroll eftersom det finns på PS4 också. Och jag måste säga att det styrset, jag är ju inte van att spela med handkontroll, speciellt inte såna här spel. Men det är otroligt tajt. De har gjort ett skitcoolt jobb med att... Jag trodde ju först att du skulle få styra den här crosshairen och hela köret, men du har ett autosikte som hjälper till riktigt bra. Det gör bossfighterna lite lättare. Oh, crap, ingen nyckel där, nej. Det gör ju bossfighterna lite lättare, men det är ju skitbra för nybörjare. Vad är de blåa där som du köpte precis? Det är blanks. Om jag avfyrar en sån så tömmer jag hela skärmen på projektilen. Ah, en reset då liksom. Ja, yeah. Smart bomb typ. Nice. Okej. Har du mött den innan? En gång innan. Blev total wrecked. So far so good. Jag
jag tror det här spelet har över 150 vapen, kanske närmare 200 vapen. Jäklar, ja. Och cirka, ja, över ett dussin olika bossar skulle jag tro. Så det tar ju väldigt, väldigt lång tid för honom. Ja, okej. Det tar ju väldigt lång tid för honom att öppna upp här. Yes! Well. Grymt, Viktor! Jag vill inte veta vad som väntar här nu. Ja, men det är ju nytt personligt rekord då! Men det... Japp, det är det. Underbart, gratulerar! Tack, tack. Känns det? Det känns bra. Det känns riktigt bra. Men ja, som sagt, jag hade ju en jäkla tur i början. Det är ingenting du behöver erkänna för någon som inte vet. It's pure skill, pure skill. Men ja, som sagt, dussinbossar. Känner jag behöver ammo. Massa karaktärer och rädda. Kan man uppgradera vapen? Nej, det kan du inte. Det kan du inte. Jo, det kan du ju. För tusan. Det finns en sån här kista som oh, det här båda ju gott. Hello. Det finns en kista som äter upp två vapen och spottar ut ett nytt. Oh, jäklar. Så på det sättet uppgraderar man. Ja. The Fudge! Nu tycker jag det är lite mycket. Mm. Gradvis svårare. Ja, alltså seriöst, du går in genom en dörr och du kan ju bli pippt direkt när du kliver in. Japp. Man har ju ingen aning vad som väntar på andra sidan. Nej. Oh, just det. En sak att tillägga. Det här spelet har mimics. Nej! Jo. Jag hatar mimics. Mimics är några av de mest drygaste mobsen som någonsin existerat i tv-spelens historia. När du ser en kista, då ska du kunna öppna den kistan och vara positivt överraskad och förvänta dig att se en fet skatt. Det ska inte vara någonting som slaktar dig när du öppnar på locket. Men ja, det här spelet har det också, så enjoy. Mm. Liksom. Cheers. Oh, holy crap. Det är mycket projektiler på skärmen nu, Viktor. Mm-mm. Den där masken alltså. Den är jobbig mot dig, känner jag. Japp. Oh, yes. Det är bra. Och nu kommer det fler. Jättebra. Oj, det där vapnet var ju skitbra. Det är typ granat-ish. Som skjuter ut flera kulor som följer efter dem. Nice. That's amazing. Ja, there we go. Kolla, jag har ju bara haft tur. Det är ju fantastiskt. Ja, det är inget att klaga över alltså. Nej. Fantastiskt. Vad finns det mer att säga? Recension av detta spelet finns ute på powergamer.se. Och ja, är det någonting du vill tillägga, Anders? Jag vill veta kortfattat summerat de tre bästa sakerna med det här spelet för alla som tittar. Vapen, fantastiska strider, musiken. Det tycker jag som tre riktigt, riktigt goda anledningar, och jag har fått precis samma intryck av att observera dig sitta här en stund. Så tack så jättemycket för att du ville visa End of the Gungeon. Ja, tack själv. Åh, crap. Ja. Bättre lycka nästa gång.